SOS Alarm. Ja, hej. Det ligger en knivskuren snubbe på Valarvägen, tror jag det heter. Sattlings ridskola. Var det mördaren som ringde nödsamtalet? Det är inget bra. Han fick många hugg. Det var akuta. Vi stannar där igen. I kväll om mordet på KTH-studenten Per Häggström som knivskars till döds. Skjuta han, snälla! Och vi testar polisens pepparspray. Titta, titta in i strålen. Och som landets genom tiderna värsta seriemördare. Det som har varit det typiska för de avlidna här är ju att de har haft 15-20 minuters plågsam dödskamp. Hej och välkomna till veckans brott. Först ikväll, Leif, vilken respons vi fick efter förra veckans program om Palmemordet. Jo, jag blev lite förvånad själv faktiskt. Det även många unga människor, väldigt många faktiskt, som är intresserade av Palmemordet. Det trodde inte jag. För att, vi har fått flera hundra tips, teorier och frågor till programmet, och vad var det? Det var närmare 5000 som ville chatta med dig också efter programmet. Ja, just det. Och det är mycket på någon timme, kan jag försäkra. Det hinner man inte svara på. Men vi jobbar med det. Nej. Ja. Många unga, sa du. Men vad är det för personer som har tips och teorier egentligen som hör av sig? Ja, allt mellan himmel och jord naturligtvis. Men det var ganska vettigt faktiskt. Mycket vettigt var det. Sånt där mord, det river ju alltid upp starka känslor och det lockar till sig en massa tänkare som kanske inte tillhör de främsta. Va? Men det var väldigt lite sånt, utan det var uttryckt en stark oro. Varför man inte fixar det här? Finns det någon sån där hemsk förklaring om att man har försökt att skylla över någonting? Men i övrigt så det är vettigt och sådär, så att det där är... Jag tror att det där är ett levande brott efter 25 år. Alltså det, vi har svårt att släppa det. I slutet av förra programmet så uppmanade du ju till och med mördaren att höra av sig. Ja, det är två som har hört av sig. Men, alltså? Ja, det blir då en fråga om att pröva deras trovärdighet. En har sagt att han avser inte att höra av sig igen. Och får vi se då. Jag skrev snälla, det kan du väl göra eller något sånt där. Va? Var det mördaren? Nej, det tror jag inte en sekund på. Men och det kan ju verka som ett skott i natten ungefär så, va? Men det har hänt faktiskt. Det kostar ingenting att pröva. Ja. Men nu om ett annat olöst mordfall. Det är i år 15 år sedan 25-årige KTH-studenten Per Häggström knivskars till döds på väg hem ifrån en fest. Och för de anhöriga har det varit 15 år av sorg, saknad och frågetecken. Per levde när han kom in till sjukhuset och ett antal läkare gjorde vad de kunde. Så att vid första samtalet på morgonen, då levde han fortfarande, men det gick inte lång stund förrän han blev dödförklarad. Och jag vet inte om jag hade någon tanke på utgången av fallet. Då man blir argare med tiden på gärningsmannen. I förstone så var det ingen person som man intuitivt skulle vilja strypa med händerna, utan det kommer faktiskt långt senare att man blir mer och mer upprörd över sån ett onödigt vansinnighetsdåd som det trots allt är. Man reagerar inte som man tror man skulle reagera i alla fall, utan jag vet inte hur det fungerar, men för min del satt säkert den här chocken i ett tiotal år. Jag kunde inte frambringa en bild av Per i någon viss ålder på de här första 10 åren. Och det som var ju väldigt jobbigt var ju
att jag då skulle berätta för farfar. Han hade bytt linje och gick nu på lantmäterilinjen på KTH som passade honom som handsken. Och han tyckte mycket om sina klasskamrater. Allting fungerade perfekt och jag tror det här året var det bästa året i hans liv. Och då kändes det ju ännu mer tragiskt om möjligt. Första gången han kom till polisen, då var det så här, ja, en vanlig student som var ute och bråka och sånt där hände. Men efter att de hade förhört alla klasskamraterna och sånt där så kände man verkligen att de hade fått den här inställningen. Det här var en jättesnäll kille. Så det var ju i varje fall inte han som hoppade på någon okänd person på gatan. Utan det måste ju ha varit en avtändande knarkare som behövde pengar. Det är den enda teori som jag kan ha. Det var strax före 5 i morse som en svårt skadad 25-årig man hittades 50 meter från Vallhallavägen inne på Svartlings ridskolas tomt. Kunde han berätta något om vad som hade hänt? Det vill jag inte närmare gå in på grund av att vi nu håller på att samla så mycket material som möjligt. En person som gick på den här gångvägen mellan Musikaliska akademin och Vallhallavägen upptäckte 25-åringen liggande på marken mellan två hus. 5, 4 och 20. SOS Alarm. Ja, hej. Det ligger en knivskur snubbe på Vallhallavägen, tror det heter. Svartlings ridskola. 1. Naturligtvis kan det vara mördaren. 2. Det kan vara ett helt oberoende vittne. Vi befinner oss utanför ingången till Tekniska högskolan som ligger alldeles ovanför Vallhallavägen här. Vallhallavägen är den stora gatan som går där nere. Söndag den 13 oktober 1996 på kvällen så är Per Häggström, han är här på fest. Han läser ju på Teknis och den festen pågår ganska länge till fram på morgon, måndag morgon. Han är på väg hem till sig. Han bor nämligen på Gärdet alldeles bakom det här platsen vid Svartlings ridskola där han anträffas. Det är vad vi vet av inledningsskedet här. Jag gick förbi och såg ett rån och en snubbe i grå jacka. Ja. Alltså, vad ringer du från för ställe nu? Karlaplan någonstans, Karlavägen, vet du fan. Vi befinner oss nu utanför den här korvkiosken på Vallhallavägen cirka 100 meter från Kungliga Tekniska högskolan. Och här säljer man då korv dygnet runt. Men speciellt på nätterna så brukar det då i anslutning till den här korvkiosken uppehållas diverse element som man säger. Och som även handlar med annat än korv. Och den sannolika slutsatsen är ju då att när Per kommer gående där längs Vallhallavägen, då får gärningsmannen syn på honom, bestämmer sig för att följa efter honom och råna honom sannolikt. Han ser ju faktiskt ut som ett lämpligt rånoffer, välklädd och sådär och aningen onykter och med en stor väska. Gärningsmannen följer efter. Det gör han förmodligen på den här sidan. För ungefär 100 meter ner här. I höjd med korsningen till Villagatan. Där hittar man slidan till den här kniven som används vid brottet. Och teorin är ju då att han tar av den och sen antingen tappar den eller kastar den. Och sen följer han efter Per bort mot Svartlings ridskola. Och från knivslidans placering bort till brottsplatsen så är det ungefär 400 meter. Och nu är det minuter kvar innan det hela
dra igång på allvar, så att säga. Kom, jag måste skjuta tillbaka och kolla snubben mor, alltså. Det är inget bra. Han fick många hugg. Jag bara kuta. Nu befinner vi oss alltså på brottsplatsen då, och den ligger ungefär gångväg från Tekniska högskolan och 7-Eleven-butiken, så pratar vi ungefär en 800 meter. Här är väggen till ridhuset på Svartlings ridskola. Det här rånet som går överstyr och slutar med att Per blir knivhuggen till döds, det utspelas här. Per, han har avvärjningsskador och skador på kläderna, som tydligt visar att han satt sig till motstånd då. Han hittas ju sen, när han hittas så lever han fortfarande, men han, det är svårt att nå honom naturligtvis, han är i dåligt skick. Bredvid honom ligger hans plånbok, den är uppslagen. Pengarna, 2000 kronor, de saknas. I övrigt så finns innehållet i plånboken kvar. Kniven hittas här också. Hans väska som han har med sig, den finns kvar. Jackan som han har på sig, och så han själv då naturligtvis. Hur kommer det sig att han hamnar här? Här nere går Vallalavägen, och där har han kommit, och sen så ska, går det där en gångväg som leder hem till hans bostad. Det är dit han ska, men jag får för mig att han upptäcker att det är någon som följer efter honom. Och sen genar han in här på ridskolan i avsikt att hoppa över staketet där. Och så att säga skaka av sig den här personen som följer efter honom. Det är så jag tror att det har gått till. Nu hinner han inte det, utan gärningsmannen hinner ikapp honom här. Och sen så utspelas då det här brottet. Ungefär ganska exakt där jag står faktiskt. Nu ska vi vara klara över några saker. När det här händer, det är i oktober och det är väldigt grönt här. Så det ser inte ut som idag. Det är naturligtvis ingen snö på marken. Och sen så är det mycket buskar och löv och sådana där saker. Så att det här är insynsskyddat. Och anledningen sen till att man kommer hit och hittar Per, det är då att den här vittnet, alternativt gärningsmannen, har hört av sig till larmcentralen och sagt att här ligger en person som har blivit överfallen och knivhuggen. Det är då man hittar honom, då själva utredningen rullar igång. Olyckligtvis då så avlider Per några timmar senare, eller av de skador han har fått, och han är inte i det skicket så att han kan ge några bidrag till beskrivningen av gärningsmannen och sådana där saker. Du tror att det är ett rånmord? Men vem är det då som hugger ihjäl någon för att få plånboken? Ja, jag ska komma till det. Jag är ganska klar över hur den här gärningsmannen ser ut. Jag är mycket klar över vad han har förs. Här ligger brottsplatsen. Där har vi den. Någonstans när han är här och ska gå över Lidingövägen, då upptäcker han förföljd. Och då ska han skaka av sig den här personen. Och då, han är väl förtrogen med det här området, Per, för han har gått det massor med gånger. Så han springer ner här och så in här i trädgården framför Svartlings ridskola. Tanken är då att han ska hoppa över här. Det går en gångväg här nämligen. Mm. Och så kommer ut här. Men det hinner han inte, för gärningsmannen kommer i kapp honom där. Och sen så ger han sig på honom då och hugger ihjäl honom. Men kan det ha varit en gärningsman som faktiskt kände till Per? Nej, för fan. Det här är inte minsta likhet mellan offret och gärningsman, utan offret är en hygglig och duktig grabb, och det här är raka motsatsen till honom, och det är ett rent, han får syn på offret och sen så bestämmer han sig då att den där ska jag ge mig på, och så gör han det. Och man hittade också en kniv på mordplatsen. På brottsplatsen hittar man en kniv. Det är en sån här morakniv och den större modellen. Det här är inte originalet, för allt har gått tillbaks till Tekniska roten för
vid spårsäkring och sådär. Men den här, jag har ju hållit originalet i näven för några år sedan, och den har typiska sådana här brytskador som de, det här är ett sånt här verktyg som används av folk som livnar sig på att bryta sig in hos andra, och då pillar de upp saker med det här. Och då blir det sådana där hugg i äggen och, så, men den såg ut så här, va? Och vi har både slidan och mordvapnet. Men hittade man några spår på kniven? Ja, det vill jag inte gå in på i dagsläget som du förstår. Men det finns naturligtvis en förklaring till att det inte står här med originalet. Va? Mm. Men det här larmsamtalet, var ringdes det någonstans? Ja, det, då ska vi se. Det rings nerifrån Karlavägen 52. Där finns det nämligen en kiosk. Och då har alltså brottsplatsen ligger där. Va? Mm. Och det här vittnet då. Han säger att han är vittne. Vi kommer till honom också. Han har då kutat så här. Bragatan ner. Ut på Karlavägen. Och sen till den där kiosken. Och där ringer han. Mm. Och det här larmsamtalet har intresserat polisen. Leif har analyserat det. Och frågan är om det är mördaren eller ett vittne som har ringt. 5, 4 och 20. SOS Alarm. Ja hej, det ligger en knivskur snubbe på Valarvägen tror jag heter, Sattlings ridskola. Kan du stanna där? Det här samtalet kommer till larmcentralen 4 minuter över 5 på morgon. Från en telefonkiosk som ligger ungefär 600 meter från det som är brottsplatsen. Om vi räknar baklänges så talar det för att själva brottet begås några minuter före klockan 5 på morgonen. Det intressanta är den här personen som pratar på bandet. Då. Är det ett vittne eller är det möjligtvis så att det är gärningsmannen? Han pratar en utpräglad Stockholmsdialekt, va? Men samtidigt så säger han Valhallavägen, vilket ingen stockholmare skulle komma på tanken på. Vilket motsägs sen av att han är väl förtrogen med Svartlings ridskola, vilket långt ifrån alla stockholmare är. Va? Så att jag får för mig att han försöker lägga ut något verbalt villospår. Han vet att det heter Valhallavägen, men han kommer plötsligt på den goda idén att försöka efterlikna en lantis. Då kör vi vidare på bandet här. Det vet jag fan inte. Alltså. Vadå, var ringer du ifrån då? Karlavägen tror jag. Ja. Fullt med tvinn, jag gick förbi och såg ett rån och en snubbe i grå jacka. Alltså, vad ringer du ifrån för ställe nu? Karlaplan någonstans, Karlavägen, vet du fan. Är det en telefonkiosk eller är det en... Det är det. Men hörru, jag måste gå tillbaka och se hur det är med han alltså. Han fick många knivhugg. Vi stannar där igen. Om han är vid vittne... För att där offret fick faktiskt många knivhugg så tycker jag att hans iakttagelse där är lite för detaljerade. Vitten brukar inte, just den biten brukar vara ganska kaotisk för dem i initialskedet i alla fall. Däremot så i övrigt så har han inte så mycket att meddela. En snubbig grå jacka. Jag tror vi rullar bandet vidare. Svartlings ridskola på fan vet det Bulle Vallallavägen, kom inte härifrån Vallallavägen. Svartling. Nu säger han Vallallavägen och det motsäger det han säger inledningsvis. Vi kör vidare. Svartlings ridskola. Ja för fan. Ligger vi staden ungefär. Kom, jag måste skjuta tillbaka och kolla snubben mor alltså. Det är inget bra. Han fick många hugg, bara kuta. Ja, jag skickar dit polis. Hej. Okej, där är samtalet slut. Och en sak vet vi med säkerhet. Det här vittnet som han ju då framställer sig själv om, han dyker aldrig upp. Polisen har genom åren gjort åtskilliga försök att hitta honom. Och det har man inte lyckats med. Han har aldrig hört av sig med. Det finns mycket här som talar för att det är gärningsmannen som ringer samtalet. Och honom vill vi nog hitta trots att det är bra många år sedan, det är väl 16 år sedan. Med sådana här tomtar är det ofta så när de har gjort sånt här att de vill springa hem dit de bor.
Och det finns väl en hel del som indikerar att han bor någonstans i närheten av den där kiosken som han ringer ifrån. Ja, vad är det för typ av gärningsman där? Ja, alltså den här, den är nog sen i nacken på. Jag ska förklara strax. Vi tar den här som ringer först då. Mm. Det är en man till att börja med. Och han är 25-30 år vid tidpunkten för brottet. Det innebär att han idag är 40-45. Han är född och uppvuxen i Stockholm. På den punkten är jag inte minsta tveksam. Frågan är ju hans bakgrund. Vad är det vad man bland Rinkeby-kidsen i västra förorterna kallar för en svenne? Det vet jag inte säkert. Det finns nämligen invandrarbarn som pratar perfekt stockholmska. De kan vara adopterade eller något annat. Jag skulle gissa så att säga att det här är en svenne. Jag tror att han bor på Östermalm. Det är dit han ska. När det här har hänt. Han är med säkerhet straffad tidigare och flera gånger. Så han finns i våra register. Och det här är en person som livnar sig på stölder. Alltså inbrott i bilar, lägenheter, kontor. Tidigare brott, ganska många säkert, grova stölder och lite annat, narkotikabrott. Sen är han missbrukare. Han missbrukar centralstimulans, amfetamin. Varför jag tror det? Du hör på rösten på honom att det här är en pundare. Och du hör också på det han säger, det här vittnet, att de där pundarna när de är påtända, för det är han, de tror att de blir något så in i hevitt och sluga, va? Så då håller de på med sånt där trams som att Valhalla vägen och sånt där som man sen inte ens orkar hålla fast vid en minut senare. Mm. Så han är påtänd. Jag tror inte han är hög som ett hus, men han har dragit i sig någonting och det är sannolikt amfetamin då. Du tror inte att det är ett vittne, utan du tror att det är en mördare? Jag blir ju lite tveksam till det här vittnet, va? För att det är nämligen så att solen den här morgon, den går upp 07:24, va? Och 2,5 timme innan så ringer han och berättar det här som han gör. Och då är det svart som en säck där, va? Så han måste då ha synskärpa som en örn, va? Och sen säger han massa konstiga saker hela tiden. Men visst, jag har haft fel förr, och att han är kriminell och sådär. Det finns säkert flera yrkesverksamma tjuvar som är ute vid den här tiden. Så att jag tycker åtminstone att han ska få en chans då att förklara sig. Va? Men det finns mycket att svara på om jag säger så. Mm. Och en sak, nu är det Länskrim som har det här ärendet, kallar fallgruppen. Där jobbar några av Sveriges bästa mordutredare. Va? Jag är fullkomligt övertygad om att de kommer att få tag i den här killen inom en månad högst. Det kommer lösas det här? Ja, vittne kommer de att hitta inom 4 veckor max. Det kan naturligtvis gå fortare, för det finns många som vet vem det här är. Om någon av vänligheten hör av sig då anonymt till oss eller till Länskrim i Stockholm och ge oss ett namn. Då. Mm. Men det här är sökbart, som vi säger, i våra register. Om vi går tillbaks dit och sen så kör vi enligt de här variablerna, då kommer vi att hitta den här öken. Men det här larmsamtalet har ju spelats upp i radio och tv då för 15 år sedan, när mordet skedde. Varför har ingen känt igen rösten? Jag vet inte. Folk måste ju ha lite hjälp, va? Jag har inte sett en sån där analys av samtalet tidigare. Det kunde man ju ha kostat på sig. Men kan man känna igen rösten idag? Ja, det är en intressant fråga. Där har ju den här tekniken gått framåt våldsamt. Så jag tror det, ja. Får man tag i den här gubben, låter honom läsa samma repliker, då kommer vi att känna igen honom och då får vi en röstidentifikation. Och då har vi tagit oss till det steget att vi har identifierat den som utgör sig för våra vittne. Och sen har faktiskt det där vittnet en förskräcklig massa saker som han nog får räkna med att svara på. Mm. Men om det skulle vara mördaren, varför ringer han själv in och larmar den? Jag tror han är rädd för att den här personen ska dö. Det var inte tänkt så nämligen. Och sedan av det skälet så ringer han. Men jag kan ha fel. Det kanske är så att det är ett vittne som är lika synstark som en örn. Mitt i natten kan se allt det här. Flera knivhugg och så vidare. Va? Trots att det här stället är faktiskt väldigt svårt att se någonting överhuvudtaget. För det ligger mellan 2 husväggar. Mm. Men visst, han får ju chansen då. Enklast är naturligtvis att han själv hör av sig.
Det kommer ju att räknas honom till godo. Och så ger han då förhoppningsvis en rimlig förklaring på det här. Då får man ta i tag i honom som vittne och se vad han mer kan ha att berätta om gärningsmannen. Frågar du mig nu så tror jag nog att det visar sig att en man här, samma man spelar två roller. Gärningsmannen kommer senare att ikläda sig rollen som vittne, men jag har haft fel för det som sagt. Och om tittarna ska skicka in tips, vad är det polisen behöver? Länskriminalen i Stockholm. Vad behöver de veta då? Behöver veta, det är bara ringa och slå en signal och säga att så här heter han. Och det vet jag att det finns med en person med hans bakgrund, han har inte kunnat hålla käften på sig, va? Utan det finns massor med likadana som kan med fördel ringa anonymt. Mm. Om inte annat så får man sin belöning i himlen och ge oss ett namn. Hur går det fortare när vi ska sitta och tröska honom i register? Tyvärr är det ju så att den här typen är inte alldeles ovanlig, va? Nu kan vi smala av det ganska kraftigt, men säg att vi ändå kommer ha 100 stycken att välja på. Mm. Ta en stund och kolla dem. Så du som tittar, om du har några tips som kan hjälpa polisen att lösa mordet på Per Häggström för 15 år sedan, skicka dem till polisen eller till oss. Adressen finns på vår hemsida. Och så ska vi också tydligt säga att SOS-samtalet från det här mordet, det har vi fått ifrån polisens förundersökning. För SOS Alarm, de lämnar aldrig ut nödsamtal direkt till medierna. Men däremot så har vi fått göra ett exklusivt besök i det skyddsklassade trafikrummet på SOS Alarm i Stockholm. Här nere, långt ner i berget, sitter SOS Alarm i Stockholm. Och varför de sitter där nere ska vi ta reda på nu. Hej! Välkommen till SOS Alarm och SOS Centralen i Stockholm. Tackar. Ja, då ska vi ta hissen ner till trafikrummet där SOS-operatörerna sitter. Hur långt ner ska vi? Vi ska åka 36 meter ner i Brunkebergsåsen. Jaså? Så att det är faktiskt 7 meter under Mälarns yta. Varför håller ni till där nere? Ja, det här är den enda underjordiska SOS-centralen, men alla SOS-centraler har en säkerhetsklassning som är väldigt stark. Men när den här byggdes så ville man ha ett centralt läge i Stockholm och gärna ihop med Storstockholms brandförsvar. Och det här är ju då under huvudbrandstationen i Stockholm, Johannes brandstation. Därför finns vi här. Till den här dörren finns det ingen nyckel. Jo, det finns en nyckel och den finns hos närmaste polisstationen. Jaha. Och det är för att ingen ska kunna ta sig in med nyckel här, utan man måste vara identifierad av någon där inne som känner igen en. Ni är föranmälda, men ni skulle aldrig komma in om inte jag hade varit med. Då har de sett att det var jag och ni. Ja. Och här är trafikrummet. Ja, här sitter SOS-operatörerna och jobbar med nödnumret 112, ambulansdirigering, olika typer av automatlarm och många andra trygghetstjänster. Ja. Hur många är det som jobbar här nu? Just nu är det 25 personer som jobbar här, så det här är den absolut största SOS-centralen i Sverige. Och hur många samtal tar ni emot då på ett dygn? Alltså på nödnumret 112 så tar man emot drygt 2000 112-samtal här varje dygn. Och hur många rör då polisen? Ungefär 320 samtal är rena polissamtal av de 2000. SOS 112, var det inträffat? Tack så mycket. Jag ska komma ut med vår SOS-sköterska här också. Sjuksköterskan är här. Man hör ju här väldigt dramatiska samtal bakom när vi står och pratar här. Vad är det som krävs av de som jobbar som SOS-operatörer? Att kunna behärska många saker samtidigt, simultankapacitet. Men också att ha ett lugn men ändå ett högt tempo och inte tappa några bollar alls. Hur är det att jobba här? Det är jättekul. Mycket intressant och spännande jobb. Är det? Varför då? Ja, för att det händer någonting nytt varje dag och jag känner att jag kan hjälpa till. Det är väl det största egentligen. Men det är väldigt dramatiska samtal ni får. Absolut, det är både det och lyckosamtal också naturligtvis. Är det. Och man är lika glad varje gång man lägger på luren och känner att nu har jag hjälpt någon. Liksom. Mm. De är framme och ser alldeles strax. SOS 112 var inträffat.
SOS 112, var det inträffat? Jag kopplar dig till polisen här, får du prata med dem. Varsågod, varsågod. Tack. Vad handlade det där om? Det var ett barn som ringde. Ja. Och jag kopplade till polisen. Jag ansåg att det var så pass viktigt så att hon behövde komma i kontakt med polisen direkt där. Ja. Och sen får du alltså upp här varifrån de ringer. För att kolla mobilpositionen så får jag upp det här exakt. Eller inte exakt då, men någonstans här är personen. Men jag vet ju inte exakt. Utan då får jag fråga vidare. Ringer igen. SOS 112, var det inträffat? Är hon vaken och andas? Ja. Precis. Det låter bra. Ja. Kan du ta exempel på dramatiska samtal som du har fått ta emot? Ja, mord, knivslagsmål, pistolskjutningar. Det har jag varit med om. Och vad gör du då? Jag kopplar ju till polisen, men jag frågar att om någon är skadad samtidigt, så jag avvaktar och hör efter om det behövs en ambulans. Okej, du ser ingen andning. Nej. Det gör hon. Ja, det har hon ju tyvärr avlidit. För det mesta går det bra. Men naturligtvis finns det tragiska saker. Så är det. Hur påverkas du av det då? När jag går av mitt pass här så faktiskt att jag kopplar av. För att man kan inte ta med sig någonting hem. Det går inte. Då kan man nog inte jobba så här. Are you at the hospital now? Yeah, why do you call 112? Nej. But why do you call 112 when you are in the hospital? På nödnumret 112 så får vi varje dygn ungefär 100 icke-akuta polissamtal. De borde alltså ha ringt 114 14 som är polisens nummer för icke-akuta händelser. Vad är det då för samtal? Ja, det är mängder av olika frågor till polisen. Till exempel, jag har tappat mitt pass, vad ska jag göra? Min cykel är stulen, någon har krossat en ruta i min bil, vad ska jag göra? Det är inte en nödsituation. Så man ska alltså inte ringa 112 om ens bil har blivit stulen? Nej, det ska man inte göra. Då ska man ju göra en anmälan till polisen via 114 14 eller via deras hemsida. Men om man ser någon vara på väg att bryta sig in i ens bil då, ska man ringa 112 då? Ja, ett pågående brott, då finns det en stor chans att kunna stoppa förövaren och kanske gripa gärningsmannen. Pågående brott, då ska man ringa 112. Så vad är grundregeln? När ska man ringa 112? Man ska ringa 112 när man är i en absolut nödsituation och behöver samhällets hjälp. Och det är inte bara blåljudsresurser utan det finns ju också socialjour i akuta lägen och jourhavande präst till exempel. Är hon vaken och andas? Är du ensam där med din mor? Ja, SOS Alarm, de spelar ju in alla nödsamtal och polisen kan begära ut dem. Hur vanligt är det? Ja, det händer ibland. Ofta i samband med anmälningsärenden när man vill veta varför det dröjde med en uttryckning och sådana där saker. Eller där polisen själva vill kunna sätta igång med sin tidslogg och så. Det händer hela tiden. Men hur vanligt är det att polisen begär ut det för att man vill ha det i brottsutredningen? Ja, det förekommer också naturligtvis. Men som i det här fallet på Valhallavägen då. Och det är naturligtvis en mycket viktig information. Och att mördaren själv skulle ringa in, hur vanligt är det? Ja, det är inte så vanligt som folk tror. Men det vanliga fallet är karen som har haft ihjäl hustrun. Men sådana är så att de icke så sällan är de som kontaktar polisen. Och berättar att det har hänt något förskräckligt, kan ni komma hit? Så att det händer. Det har hänt lite i veckan också. Bland annat har en domstol i London slagit fast att Wikileaks-grundaren Julian Assange, som är misstänkt för våldtäkt, ska överlämnas till Sverige. Vad säger du om det? Jo, jag säger att när jag pratade om det här ärendet för jag tror det var 14 dagar sedan, då pratade jag strunt tyvärr. Jag var dåligt informerad. Jag sa att det här omfattades inte av engelsk lagstiftning, det som han då är misstänkt för i Sverige. Men där hade jag fel.
Och en kollega till mig som... Dra på trissor. Ja, ja, verkligen. Men en kollega till mig som är professor i straffrätt, Susanne Wenberg, hon påpekade det på sitt vänliga sätt. Den engelska lagstiftningen är sedan 2003. För då införde man nämligen en sån här samtyckesparagraf, att det krävs offrets samtycke för olika saker. Så att den är ganska identisk med vår egen, kanske till och med går lite längre. I de flesta EU-länder, och där står jag fast, är det dock icke så. Så att han är straffbar enligt engelsk lag om den nu håller, och han ska visas ut. Jag är ganska säker på att han kommer att visas ut. Men det kommer att han kommer att överlämnas till Sverige? Ja, det kommer han överlämnas till Sverige. Men det ska överklagas, det kommer någon ta tid. Till sommaren, ja, något sånt va. Men han kommer hit, det gör han. Vi åkte till polishögskolan för att lära oss polisgrepp, och där blev jag också utsatt för pepparspray. Hej, vi är från polisen. Kan du stanna? Ja, jag är på jakt. Stanna, sa jag. Vadå? Släpp! Släpp! Jag är på knä. Vi tillhör de få yrkesgrupper som har rätt att använda våld. Och ibland är vi tvungna att använda våld. Det är alltid en fjäder i hatten att kunna göra ett jobb utan att behöva använda våld. Men tyvärr hamnar vi där ibland. Kom med här bara. Ska vi med mot bilen där borta? Var ska vi? Ska mot bilen. Nej! Du kommer åka med till sig. Klappa bara. Sluta er mot dem. Du har inga tuggum, inga ringar som vaskor. Nej. Ingen snus inne. Ingen snus inne. Bra, samlingssinne här. Det här är Camilla. Känner ni igen henne? Hej. Vad får man lära sig i självskydd? Oj, det är ganska mycket. Allt ifrån att hantera fulla berusade personer, kunna transportera lugna, medgörliga personer till våldsamma personer. Det är ett ganska brett spektra. Det är säkerhetstänkande, det är psykologin, hur vi reagerar våra kunder på olika sätt att agera. Det såg ju trevligt ut. Klockspråket är väldigt viktigt. Många gånger så ger vi signaler som vi inte är medvetna om. Och många gånger så kanske vi kan höja en konflikt istället för sänka den, beroende på att vi inte är medvetna om det kroppsspråk vi ger ut. Du står med knutna nävar här. Ja, så. Hur tolkar du att jag gör så här? Ja, att du tänker bara slåss med mig. Hur tolkar du om jag gör så här? Lugna ner dig lite mer kanske. Ser att det är bara den här lilla rörelsen med händerna som har gett ett helt annat språk. Det finns ju grepp som kan vara farliga beroende på om man till exempel kommer på farliga områden som kan påverka nerver, men framförallt andning. Skulle inte det här funka, då tar vi, lägg det ner på knä. Vi har hela tiden i utbildning, man ska hela tiden ha en kontinuerlig kontroll. Och sen ska vi inte liksom jobba med tryck över ryggraden. Men här, ni får inte klämma för hårt här på. Nej, men vi måste kunna andas. Vi är på korsryggen, men vi är här uppe. Uh-huh. Alltså det blir en väsentlig skillnad om jag är här uppe än där nere. Okej. Okej. Vad är svårast då när man har att hantera någon som är stökig? Ja, det är ju att det lätt blir en våldsanvändning som kanske i värsta fall ger skador. Hur vanligt är det att poliser blir skadade? Det förekommer. Jag har ingen statistik, men det förekommer. Det kan vara slag, sparkar, knivhugg. Ja, det finns lite mer skjutna poliser. Och vad gör man då som polis för att försöka skydda sig så mycket som möjligt? Man tränar. Och när använder ni pepparspray? Pepparspray kan komma till användning när... inte mildare fysiska metoder är tillräckliga. Det kan också komma till exempel att man har en person som går omkring och vägrar släppa kniven. Man känner liksom att hotet är inte så aktuellt, så behöver använda skjutvapnet. Men jag kanske kan ge honom en dusch med osäker att han ska släppa kniven. Har du själv blivit utsatt för det? I samband med utbildningen, ja. Och det är någonting ni, alla studenter här ska gå igenom det? Ja. Utan de får testa på, de får en utbildning på hanteringen, samt att de själva ska kunna testa hur de reagerar på det.
Så. Då kör vi. Ja. Hon söker upp oss. Här är han. Polis! Backa undan! Hej då! Backa undan! Bra, här är jag. Kommer du ihåg, nu ska du få den här fina sprayen. Mm. Nu sprayar du själv. Spär upp ögat och så titta, titta in i strålen. Det svider verkligen. Känns det skönt? Ja. Hur känner du nu? Ja, nu känner jag mig lugn. Känns det okej? Okay? Jag kände mig riktigt stressad där ett tag. Jag förstår det. Ja, det var skönt där i vattenhinken. Jo, men du går verkligen från klarhet till klarhet. Vi får hoppas att du håller programtiden ut. Ja, det är en riktig skola för mig det här. Ja, det är hemskt att få pepparspray i ögonen. Ja, har du testat? Ja, det har jag faktiskt. Och synen slås ju ut helt och hållet. Ja. Anledningen till att man inte har tårgas, det är ju att tårgas kan vara direkt livsfarligt för vissa personer. Och det här är ju, det är verkligen peppar, det är en ren naturprodukt. Ja, och... ja visst. Och det här är ju innehav av sånt här inte tillåtet. Nej, du har en där. Ja, jag har en där framme. Men tyvärr är det ju så att många, inte minst kvinnor, jag tänker på ett par mig närstående yngre kvinnor som när utomlands har de då köpt sånt där och har i handväskan. Och jag förklarar för dem att det får de inte, va? Nej. Och har man då provat det på sig själv så förstår man fullt ut varför. Mm. Det bränner i 15-20 minuter, men sen är det ju bra. Ja, jo, men synen slås ju ut. Va? Ja. Och det är ju det som är idén. Men är det ett bättre vapen det här än till exempel att polisen slår med batong? Ja, det beror på. Man har ju en skala som man följer. Va? Man försöker anpassa vapenanvändningen till det våld som är aktuellt. Och det är ju på många, vi har testat allt möjligt att skjuta elpilar i dem och sådär, vad det sprayar de med peppar, slår de med batong och så då i märkligt skarpa lägen att skjuta på dem med pistol eller kanske till och med automatkarbin som polisen också har tillgång till. Så att man får avväga helt enkelt. Men det här är ju situationer som är stökiga och det går fort allting och så. Men visst, man försöker väl börja nerifrån åtminstone. Mm. Man börjar inte med att skyffla upp sitt skjutvapen om det inte är ett givet skarpt läge. Men det här med polisgreppen, det har ju hävdats att polisen ibland är lite väl brutal när de gör ingripanden. Ja, och det har ju hänt då tyvärr va, att de har tryckt ner dem mot övre delen av ryggen så att de har fått andningstillstånd och faktiskt dött några gånger. Och det är ju naturligtvis jävligt jobbigt när det sker. Va? Men jag har ju faktiskt legat i en sån där hög och brottats några gånger. Så att jag är inte förvånad över att det händer. Vi ska vara klara över att polisen har varje år kanske 100 000 kontakter med allmänheten. Då, eller speciella delar av allmänheten som inte är fredliga. Va? Mm. Och sen händer det tyvärr någon gång per år då, att det urartar på ett sånt sätt. Så att en person som ska omhändertas eller gripas dör eller blir svårt skadad fast inte det alls var tanken. Nej, och utbildning går ut på att ändå göra rätt. Försöka minska det. Ja. Jag tror nog att sånt här misstag skedde ofta när utbildningen var kortare och inte så noggrann. Mm. Vi har som sagt fått in en massa frågor till Leif och det handlar inte bara om Palmemordet. Det har kommit andra frågor också. Björn till exempel, han undrar så här. Är polisbilar trimmade? Nej, det är inte vad jag... Ja, några är det säkert. Visst, det finns säkert sådana också. Men de normala är ju bara... Den vanliga polisbilen är ju en Volvo. Va? Men det går ju att åka med en sån. Sen är det ju en policy som vi har. Att man ska inte försöka köra i kapp folk så fort som möjligt. Utan man ska lägga sig en bit ifrån och hålla avstånd och försöka spärra av och ta dem på det viset, för att sådana här polisjakter som tyvärr är bland alldeles för många poliser är mycket uppskattat inslag i tillvaron. De är förenade med ganska stor fara för alla inblandade och även sådana som bara finns råkar vara där. Mm. Och hur höga hastigheter kommer de upp i? Ja, det kan jag. Jag har ju varit ute någon gång, kommer jag ihåg, och då kom det en fortkörare som väl färdades väl över 200 km i timmen. Så åka i fatten sån är det ju inte tal om, utan då kanske man försöker slå hans, man slår bilnumret och ser vart kan han tänkas vara på väg. Va? Och så försöker man få dit någon patrull som tar honom på vägen dit. Micke, han undrar, hur långt kan en förlupen kula färdas? Väldigt långt faktiskt. Vi har exempel på förlupna kulor som har
Där har man förlupit sig upp emot en kilometer och till och med dödat någon då som den som skickade iväg den ursprungligen inte kan ha en blekaste aning om att det ens finns en människa där. Mm. Så att kulor är farligt. En kula i fri flykt, en gevärskula, den kan färdas sådär 2-3 kilometer och ändå ha igen någon. Otroligt. Fortsätt gärna att skicka in frågor till Leif. Och om en stund så ska det handla om landets genom tiderna värsta seriemördare. Men först om en aktuell rättegång. Det handlar om ett mordåtal mot en 21-årig kvinna. I förhör har hon berättat att hon längtade efter att döda. Och i höstas skred hon till verket och hon tog livet av sin egen pappa. Det var den 5 november förra året som en 49-årig man hittades knivmördad här vid Skanstullsbron i Stockholm. Han hade blivit huggen i hjärtat och blivit skuren i halsen. Polisen stod först frågande till mordet på fritidspolitiken. Men efter en tid kunde de se att mannen fångats på bild tillsammans med sin 21-åriga dotter när de var på väg ut från en bar på Södermalm. Dotterns dator och mobiltelefon beslagtogs och man kunde då se att hon gjort mängder av sökningar på dödande och hur man gör sig av med mordvapen. Kvinnan anhölls och vid en husrannsakan hittades till slut mordvapnet med pappans blod på. I en av sina dagböcker hade hon under flera år skrivit om en längtan efter att döda. Och vid förhör har hon berättat att hon är mycket intresserad av seriemördare. Bland annat ska hon ha följt tv-serien om den fiktiva seriemördaren Dexter mycket noggrant. Kan det vara så att någon kan bli inspirerad att mörda genom att titta på tv-serier och filmer? Ja, det har hänt, men det är väldigt ovanligt. Oftast är det mycket mer personliga skäl än så. Och med all respekt för vad hon har sagt i olika tidigare sammanhang så tror jag att det kommer visa sig vara så även den här gången. Mm. Att det finns någonting annat av en djup personlig karaktär som har drivit fram det här. Men den här mordåtalade kvinnan, hon säger också att hon har googlat mycket. Hon har sökt på internet och tagit reda på hur man dödar och vad man gör med mordvapen. Ja, det är många som gör. Det är ju bara att gå in och kika på de där sajterna och se hur förskräckande antal besökare de har. Men är det gärningsmän som är inne och läser? Alla möjliga allmänt intresserade, säkert sådana som henne. Lyckligtvis så bor de ju inte från, vad ska vi kalla det för, konsumentupplysning till hantverk. Det är ju skönt. Va? Så att, jag är ganska säker på att det har marginellt genomslag i praktiken. Mm. Men där finns det andra och tyngre skäl. Det är ett skäl till att man tittar på sånt där överhuvudtaget. Det kan ju vara att man har ett privat helvete i relation till någon. Det kan ju leda en dit. Va? Den här kvinnan, hon hävdade ju till och med att hennes pappa då hade gått med på att bli dödad. Ja, har du hört något sånt? Ja, det har bevisligen hänt. Va? Att det har till och med, vi har till och med fall, inte svenska dock, men där offret har gått med på att inte bara dödas utan även efter döden tillagas av gärningsmannen och konsumeras då. Mm. Så att det finns alla varianter, men nu rör vi oss verkligen i den yttersta marginalen av våldsbrottsligheten. Mm. Och det här väcker ju naturligtvis också frågan hur vanligt det är att kvinnor mördar, och det ska vi prata mer om i nästa veckas program. Men sist ikväll så ska vi tillbaka till 1979 och en händelse som är mer eller mindre bortglömd. Trots att det handlar om landets genom tiderna värsta seriemördare. Man lät helt fel person komma in som vårdare på Östra sjukhusets långvårdsavdelning i Malmö. Rättshandlingarna är en ändlös uppräkning av namn, alla offer för en bortglömd seriemördare i det sena svenska 70-talet. Är det någon människa som har drömt om att det kommer en människa att förgifta folk med koncentrerande rengöringsvätska? Det är den 13 januari 1979. Nyheten är förlamande. En seriemördare har härjat i flera månader på Malmö sjukhus. Först nu upptäcks det hela. Chocken och skandalen är fullständig. Ett 19-årigt vårdbiträde grips, men ingen vet riktigt hur många han har mördat, inte ens han själv.
I september nu i höstas anställdes den 19-årige vårdaren som beredskapsarbete på långvårdskliniken på Malmös Östra sjukhus. Knappt en månad senare, i oktober, tog han enligt egen uppgift livet av den första patienten. Därefter ska han fram till igår ha dödat ytterligare 16 människor. Fråga, hur skulle det ha fungerat om det hade funnits en patient som är smant på huvud? Jag vill ha frågor. Ja, men låt bli och mästra honom utan svara istället. Är det några fler frågor än den som ni vill ställa? Ja, otåligheten bland journalisterna vid dagens presskonferens i Malmö var naturligtvis stor. Eftersom alla nu vill veta hur en illgärning av den här omfattningen överhuvudtaget kunnat ske. Polisen kan ännu inte ge några svar. Det enda man kan ge säkra besked om är att 18-åringen nu erkänt 20 mord och att det inte berott på någon försumlighet från den övriga personalen att morden kunnat genomföras. Polisen kan heller ännu inte förklara hur ynglingen kunnat hålla på så länge utan att bli upptäckt. Det var inte första gången som personalen känt doften av rengöringsmedel från en avliden. Och frätskador och starka rodnader hade man också sett hos flera patienter. Ändå hade man trott att de avlidit av lungödem. Vi säger här att lungödem är väldigt typiskt för åldringar. Men det som har varit det typiska för de avlidna här är ju att de har haft 15-20 minuters plågsam dödskamp. Och det är ju knappast typiskt alltså för åldringar. Det medel 19-åringen använt heter Gevisol och är ett desinfektionsmedel som bland annat används till att rengöra golv. Gevisol innehåller bland annat giftiga ämnen av fenoltyp som skadar de inre organen i en människokropp. Att gamla människor på en långvårdsavdelning avlider är förstås inte ovanligt. Men när polisen tittade på statistiken blev man ändå överraskad. Under den period som vårdaren arbetat på avdelningen hade 19 personer avlidit. Samma period året innan var siffran 5 och 2 år tidigare 0. Men det fanns fler frågetecken. Redan efter en månads anställning påpekade personalen vid långvårdskliniken att den 19-årige vårdaren var klart olämplig för sitt jobb, men han fick ändå fortsätta. Nu har han erkänt att han dödat 19 patienter. Samtidigt som polisen förhörde vårdbiträdet fokuserades intresset mot sjukvårdsledningen. Hur var det möjligt att man inte hade märkt något av det som pågick mitt i verksamheten? Har du överhuvudtaget hört någonting, någon i personalen som har sagt att man har misstänkt något brottsligt bakom det här? Jag har inte hört någonting i den vägen. En bild tonade fram av en kollapsad personalrekrytering och bristande utbildning av de som skulle vårda patienterna. Och skandalen växte. De ansvariga politikerna säger att det saknas resurser, men personalen har en annan uppfattning. Ja, jag vet att jag får många ovänner mot mig nu, men jag vill säga det att det är så mycket lyx på våra långvårdskliniker. Bland annat med attiraller som inte används, lyftanordningar och sådant som står i förråd. Låt oss ha det så att vi kan få använda de pengarna till utbildning till våra ungdomar istället. Förhören med den anhållne pekar mot att han ansett sig utföra en humanitär insats. Han har tyckt synd om de orkeslösa åldringarna och han har trott sig göra dem en tjänst genom att ta livet av dem. Men förklaringen lät väl enkel och många misstänkte att 19-åringen tagit intryck av den då högaktuella dödshjälpsdebatten. Av det förhör som har hållits med den här unga mannen och övriga uppgifter som har framkommit är det ingenting som tyder på att dödshjälpsdebatten har haft den ringaste betydelse i det här sammanhanget. Det var först i samband med rättegången som förklaringarna började komma. Förklaringar som till och med förbluffade psykologerna. När rättegången idag avslutades här i sessionssal 5 i Malmö tingsrätt så ägnades mesta tiden åt det rättspsykiatriska utlåtandet. Professor Bo Gerle, som gjort den rättspsykiatriska undersökningen av 19-åringen, säger att denne saknar förmåga att reagera emotionellt och moraliskt etiskt. Det har varit en overklig upplevelse att undersöka honom och trots att jag arbetat i 40 år med psykiskt sjuka har samtalen varit något av en chock för mig, sa professor Gerle. Utgången var given. Vårdaren dömdes till sluten psykiatrisk vård för 11 mord och 16 mordförsök. Fler gick inte att bevisa. Men mycket pekar på att det rörde sig om det 20-tal som han från början erkände. I alla händelser går han till historien som Sveriges genom tiderna
värste seriemördare. Vad minns du av det här? Ja, jag minns en hel del faktiskt. Han hällde ju det här rengöringsmedlet i deras saft. Och han hade ju en hel del förklaringar. Och bland annat så han fick ju beröm av sjuksköterskan på avdelningen. För det var ofta han som hittade dem. Så att i det här finns ett moment också av uppmärksamhet. Vad han vill visa att han finns där. Mm. Sen så påpekar man ju då ganska tidigt att den här är kanske inte en idealisk vårdperson. Men han var ju kvar hela tiden. Och till sist så anledningen man upptäcker är att man noterar att dödligheten ökar våldsamt på de avdelningar där han jobbar. Och då börjar man ju gå tillbaka till gamla obduktionsprotokoll och sådär. Och då hittar man de här sambanden och sen är det kört. Men varför är det här inte mer uppmärksammat? Jag vet inte. Den här typen av seriemördare är inte ovanlig, ska du veta. Det är barmhärtighetsmördare som de missvisande brukar kallas för. Alltså personer inom vården som av olika skäl typ förkortar deras lidande, tar koll på patienter. Det har vi haft i alla nordiska länder och på de flesta andra ställen också. Det återkommer då. Jämna tidsintervall. Mm. Men den här 19-åringen, är han en typisk seriemördare? På den grenen av seriemördande. De seriemördare vi ser på tv och så där, det är ju sexuella sadister. Va? Och de har han ju ingenting gemensamt med det. Män som ger sig på kvinnor och plågar och torterar dem och sen våldför sig på dem sexuellt och sen mördar dem. Det är den typiska mediala bilden av en seriemördare. Men den här är väl så vanlig. Men det här är den värsta vi har haft i landet då? Ja, räknat i antalet offer är det ju det. Thomas Quick nu, som ju inte har mördat någon i hela sitt liv, men ändå dömts för 8 mord. Han har ju då under den tid man trodde på honom så har han erkänt 35 mord. Så hade han fått hålla på då och fantisera så hade han väl kanske tagit en tätplats. Lyckligtvis så avbröt man ju det där pajaskonsterna. Man ska också skilja mellan seriemördare och massmördare. Ja, just det. Seriemördare är en person som mördar då flera personer vid olika tillfällen. Medan en massmördare är en person som mördar flera personer vid samma tillfälle. Typ exempel Fänrik Flink i Falun som skjuter 7 personer är det väl på morgonkvisten vid 2 olika tillfällen. Eller de här Stureplansmördarna som skjuter 4 personer vid samma tillfälle. Men hur har det då gått med den här seriemördaren från Malmö? Han är ute, inte inom vården kan jag ju tillägga, men han är på fri fot och satt ganska länge inom den psykiatriska vården. Men numera utsläppt och han har väl inte tittat på någon särskilt så vitt bekant. Då är det dags att tacka för ikväll. Och har du nu några tips som kan hjälpa polisen att lösa mordet på Per Häggström så skicka dem till oss. Nästa vecka kommer justitieministern hit och så visar vi hur förhören gick till med dubbelmördaren Anders Eklund. Vi ses då. Hej så länge.